adam. Välkomna hit. Tror du de vet vart det är? Ja. Vi är på Grycksbo Raceway i utanför Falun blir det va? Och det här är årets sista iskörning. Årets sista. Så det är nu eller aldrig. Det här ska bli så jäkla kul. Visa dem handbromsen när vi har byggt dem. Det har de inte sett. Där, den är mycket längre än innan. Jo, du! Det ser alltså bra ut. Allting håller tätt. Det ser jättefint ut. Vi har ju större fläkt på nu. Vi gick från 8 tum till 14 eller 12 där. För maximal kylning då. Den här banan vi har här ute, den är 5 km lång. Men jag tror de sa att hoppastighet på 160. Vilket är helt galet coolt. Ska efterdra lite hjul. Idag ska vi köra med hjälm också för att det kommer vara otroliga höga hastigheter. Det finns ingen tvekan om tjockleken här, den är mellan 40 och 50 cm djup. Så att då kan vi även köra med bälte och grejer. Är man lite osäker, är man nere på 25. Ja, då kanske man inte ska ha bälte, det får man avgöra själv. Men idag blir det sådana extrema hastigheter så att... Det här ska bli coolt. Känns bra. Man är iskall så vi får köra den varm först. Kan du ställa om den backspegeln lite? Jag vill ha den så och sen så att jag ser längre ner. Där, lite. Det är bra. Banan är stor!
fiskebåt typ. Kom ut och kolla. Där var hjälm. Ja. Under att jag ens, jag kommer ändå in i depån igen. Ja, nu är det rejält elknas någonstans. Han dummar sig två gånger att han liksom, vi kom på full täng, dyker ner på tre eller fyra burkar. Då startade jag om han, då gick han. Vilket brukar vara ett tecken på att någonting med elen är tok. Först tror jag det var en soppapump som dör, men de går. Han startar inte på bromsrengöring, så det bara börja leta efter någon el. Det kan inte vara alla spolar som går, det är helt omöjligt. Vi kan väl titta ner här hur det ser ut kanske. Det här är ju BMW el. Eller vad annars? Har jag kört ras på honom eller då? Att det inte, för han låter ju inte komplös. Nej. För att han går lite lättare än han borde, men han är inte komplös. Nej, han har varit komplös då. Nej, fram med verktyget. Ja, kolla spolar. Ja, det ser bra ut. Så det är en jord. Den sitter som den ska. Kolla så är det även kontakter och fukter och skit. Och ibland blir de ju fyllda med olja, men det verkar vara, det verkar inte vara det som är grejen. Nej. Kör med gammal klassiker och nollar den en gång och se om han, om han har hängt sig i boxen. Kan du köra rakt sen? Nej, men om vi skulle ta och summera den här dagen då. Den gick inte som tänkt. Och det har strulat mer än vad det brukar göra. Jag vet inte, vi har sjukt mycket otur nu.
Nu verkar det ha blivit något elfel och det är jättesvårt att felsöka en el som någon annan har kopplat. Det är inte något uppmärkt, det finns liksom inget, alltså är det i skarven mellan boxen, vart är det liksom problem. Så att när vi kommer hem nu, det första jag ska prova det är kamaxelgivare och vevaxelgivare, eller trigger som det kallas. För att han får sås. Vi provar även på bromsrengöring, startgas och sånt här och han går inte helt enkelt. Så att det hör till, alltså så här är det i all motorsport, det är liksom inte just att det är den här som strular. För de andra gångerna har det ju varit mitt fel för att man har kört av eller man har liksom såna grejer. Det är fint, fint kaffe. Nej men inte vet jag. Det är väl slutet på den här videon då. Kanske att jag slänger in någon snabb felsökning när jag kommer hem. Om inte, tack för att ni har kollat och tack för att ni följer kanalen. Är du ny här så kan du klicka på prenumerera. Vi ses. Skål! Det här. Jag kan stänga av när vi parkerar. Vad har hänt? Vad hände? Ja. Nej, det vill jag inte svara på. Ja, vi får se om en stund. Ja. Jaha, så där bröt vi faktiskt klippet då och jag kan tänka att det dyker upp många frågor och vad var det som hände här egentligen. Det finns lite olika faktorer som spelar in här. Jag har B96 vilket betyder att man får en totalvikt på bil, släp och det som står på släpet på 4250 kilo. Det här ekipaget vägde 3940 kilo tror jag det blir. Eller 4140 kilo, jag måste räkna lite i huvudet. Och då tänker man så här, men det är inga problem med mitt körkort. Nej, det är det inte. Men det finns en begränsning här och det är den här V70. Volvo har rekommenderat att en V70 får ha max 1800 bakom sig. Så om vi tar trailen då, som väger 690, då har jag typ kvar att lasta 1 och 2 bakom V70. Jag tänkte så här, 245, den är lättad och grejer. Polisen frågade mig, vad tror du ligger i totalvikt? Jag bara, jag ligger runt 4000 totalt, vilket är okej på den här V70. Men det visade sig att jag var 100 kilo över det. Vilket gjorde ungefär 7% i överlast. Det kostade 2000 kronor i böter. Och ja, det var felräknat av mig helt enkelt. Så att nu behöver jag ju fundera om det här. För att jag kan ju då inte dra längre med V70. För nu har jag ju fått det bevisat. Nu har jag liksom inte höftat med siffror. Jag har inte tänkt så här, jo men det borde räcka till. Utan nu har jag fått på papper. Det räcker inte till. Rallybilen och 245. 245 verkar väga 1300 då. Och rallybilen väger 1400. Och min 740 väger 1400. Vilket gör att jag måste ha en dragbil eller BE-kort. Och det lutar då dragbil. Jag behöver ändå ha en firmabil som kan gå på andra ärenden än där V70 går. Så V70 blir liksom åka till träffar, åka liksom på bilträff, åka på evenemang och grejer. Och när man ska på rally, man ska på drifting, man ska på e-race. Ja, då kanske det är dags för en ny bil på kanalen. Men det får ni bara se om det hänger kvar. Vi hörs! Hej!